En blandning av nostalgi och nytt, så skulle man kunna beskriva artisten Fredrik Karlsson, som nu tar klivet ut i rampljuset på riktigt. I hemstaden Malmö har 30-årig Fredrik Karlsson främst gjort sig känd för sina briljanta tolkningar av Sara Leander och David Bowie. Nu väntar Melodifestivalen i mars. Och det var Peter Svensson i Cardigan som bjudits in för att delta i Melodifestivalen, som övertalade Fredrik Karlsson att skriva texten till hans låt och framföra bidraget till Långsamma timmar. Jag bara blev full i skratt och tyckte att det var en tokig idé. Faktiskt, för jag kände mig inte alls att det var någonting som jag skulle göra då. Han hade ju ett par sånger som han hade vikt då för sen han fick inbjudan. Och så har han gått och lurat på vem man ville skulle göra den. Och så när han frågade mig så fick jag tänka efter ett par veckor, ska jag medges faktiskt, innan jag svarade definitivt ja. Och då frågade Peter också i samma veva, kan du tänka dig att skriva texten också? Och då var det bara jättekul. Det kommer till mycket därför att själva melodin är väldigt vemodig och lite sorglig så här i sig. Men, och sen så då låg det nära till hands att gräva lite i erfarenhetsbanken och plocka fram ett lite sorgligt minne kanske. Varför ska Fredrik Karlsson sjunga den här låten? Dels för att det är mina egna känslor som den är sprungen nu, i alla fall texten som jag ska framföra dem. Jag tror att jag verkligen är den som just därför som klippt och skuren för att ge dem röst, så att säga. Så att det är ingen tvekan om det. Det har varit ganska trist, måste jag säga, om Lena Philipsson till exempel skulle sjunga eller någon annan. Du får på scenen, vad är det scenen ger dig? Jäkligt svårt att sätta fingret på, men det är... Det är någonting i det där givandet och tagandet, tror jag. Risk för att låta klyschig. Men det uppstår någonting, i bästa fall, när man står på en scen. Och man känner att man har där att göra. Då blir det... Ja, det är, man kan likna det med någon sorts rus, kanske. För att allting känns helt rätt. Det är universum är liksom där och då. Med tanke på allt stå hej och cirkusen omkring, så är det ju verkligen... Det är ju ofrånkomligt att det blir mycket publicitet. Så visst. Och ja, det är ju det här jag vill syssla med. Musik, alltså i alla reformer. Så det är ju bara att tacka och ta emot. I så fall.